där. Då har vi i så fall de fem platserna klara. Den serien är... Robert Arvidsson på tredje och sen då Frisk och Blomstrand. Åström och Blomstrand tar alternativet och då är det Frisk på den tredje och Robert Arvidsson. Alltså där Volvo ligger bara där. Robert Arvidsson då, så han kommer att säga att det här. Svarar upp och behåller den där tredje platsen samtidigt som Rickard Arvidsson uppe och vänder i alternativ spåret kommer ut i klar ledning fortfarande. Robert Arvidsson kvar på andra och kommer i alla fall Åström att gå förbi, även Blomstrand och Frisk möjligtvis. Ja, så blir det. Nej. Den här klubben får finna Rickard Arvidsson.